Idag ska vi spela in en sån jävla rolig video. Kan den här videon få 2000 likes innan vi börjar videon? Eller under 10? Ja. Som många av er vet så jobbar jag på Ullared på kanal 5. Och jag fick ett sms från min projektledare Louise. Där hon skrev: Sebastian, kan inte du hyra en lastbil och hämta 2000 ankor i Tibro och köra dem till Ullared? Jag bara, ja visst, det kan jag göra. Sen satt jag och tänkte lite så här. Och så kom jag på att jag har fan tillgång till limousin. Så jag ringde Billy. Bara, tja Billy, skulle vi kunna ta den rosa limousinen och hämta 2000 ankor och köra dem till Ullared? Han bara, jajamän, sa han så här. Så vi ska alltså fylla limousinen med 2000 badankor. Alltså, jag kan lova dig att det finns ingen i hela världen som har gjort det innan. Det ska bli så jävla kul. Om det får plats, jag har ingen aning. Om de... Det kommer hundar. Vad fan? In och följ med på Instagram. För när jag får 10 000 följare på Instagram så ska vi göra en speciell grej. Så in och följ med på Instagram så missar ni ingenting, okej? Okay? Vad gör hunden? Hallå? Vem är du? Vem är du? Men nu tycker jag att vi kallar dit Billy och Jonathan. Hej grabbar! Oj, hur är läget? Det är bra, väl då? Billy och Jonathan. Gå in och följ deras YouTube-kanal, det finns länkat i beskrivningen. Härligt. Idag ska vi fylla hela limon med anker. Jajamän, det blir kul som fan. Har ni gjort det innan? Nej, inte vad jag vet. det vore konstigt om ni hade gjort det. Men vi hoppar in och så kör vi. Jajamän, det blir fint. Let's go! Alla pojkar inne som ska vara med. Vi är nu framme här som vi ska hämta ankerna. Där är alla anker. Det är alltså 2000 anker. Det ska vara 2000 anker, ja. Vi kommer ju tumma alla anker nu i limousinen. Jag hoppas inte att de bits. Ja, men vi får ju försöka lasta in där då. Det är alltid kul om man är först i världen med någonting. Det är nog ingen som har fyllt en limousin med 2000 anker innan. Nu kör vi. Är ni med? Det är häftigt alltså. Här har vi anker. Kommer den här eller? Okej, nu kommer alltså det vi har väntat på. Nu ska vi alltså fylla hela limousinen med 2000 gummiankor. Anki. Det har några anker kvar. Ja, en del. Tvättkorg och grejer. Det är en del anker att jobba med. Kom så tänkte vi typ så här, vad fan var det bara den där lådan typ så här. Men nu när vi har börjat fylla så inser vi att det här kanske inte ens går. Jag har klara. Hur många anker är kvar nu? Bra, Ossi! Så jobbar vi! Härligt! Kom igen nu då, Tess! Bra! Hallå. Jobbar då? Jobbar själv. Varför jobbar du inte? För jag filmar. Ja, men jag filmar också. Ja, men skiter det. Jag skiter det då. Hej då. Åh, sista nu då! Kom igen nu. Vassa. Den tar jag. Kolla, det är tomt. Nu stänger vi. När vi kom... Nej! Ja, grabbar, ni får akta nu så ni inte blir bitna. Alltså, kolla vad anker. Vi ska alltså åka så här i 3 timmar nu mot Ullared. Fy fan. Vänta nu lite. Fan säger det här. Varför står vi stilla för? Så, nu kör vi. Fan vad bra. Jävlar vad gör det? Nej. Är de 400 spänn? Åh!
Kommentera vad den här ankan heter här nere. Vad tror ni den här ankan heter? Eller vad tycker ni den här ankan heter? Kommentera. Va? Vad tycker ni den här ankan ska heta? Vad tycker ni den här ankan ska heta? Kommentera det här nere. Personen som hittar nummer ett idag, de andra ska swisha 100 spänn var till den personen. Är du på? Jag är på. Ni är på allihopa? Jag är på. Vi kör då. Försten som hittar ettan får 100 spänn var. Eller 100 spänn från de andra. 540. Är vi framme nu eller? 791. 90. Ja, 475. 540. 13. Det är nära ju. Inte tillräckligt. Nummer ett sa jag. 449. 723. Kan man inte bara hitta de jävla siffran då? 280. 1034, 1044, 1047, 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
alltså. Ja, hörni, jag går och kollar bagaget. Gör det där upp här bak. Vi har ju fyllt bagaget också. Åh, jävlar! Ja, nu behöver jag leta, jag måste hitta nummer ett. 415. 1700. 606. Ett! Ett! Nej! Jag svär på gud, jag hittade nummer ett! Jag svär på gud, jag hittade nummer ett! Yes! Jag hittade den! Asså, jag hittade den! Helt dåligt! Ja! Vad sjukt! Det var väl en swisha! Det var väl en swisha! Nummer ett! 500 spänn till mig! Tackar, tackar, tackar! Alltså vi fan vad mäktigt! Jag hittade nummer ett! Ser ni? Om ni vill se fler sådana här, ni måste trycka på tummen upp. Och kommentera vad ni vill att vi ska fylla limon med. Vad ska vi fylla limon med nästa gång? Ja, men det är upp till er. Kommentera vad ni vill att vi ska fylla limon med, så gör vi det. De här ankerna ska användas till ett ankerrace som är på Ullared. För som ni vet så jobbar jag på Ullared. Och Morgan och Ola-Conny, de håller ett ankerrace varje år. Så jag fick uppdrag att hämta alla anker. Egentligen i en lastbil, men jag kände att, vad fan. Jag har ju tillgång till en limo. Med tanke på att man känner de här mongorna. Men nu ska vi checka kurv, eller hur? Jag ska ta med den här alltså. Det här är min. Tjenare, har du några kokta i lådan eller? Nej, men inte färgen. Grillade då? Ja, det var det. Får det bli två grillade då och sen så det var en sån här mosbricka, vet du. Hur många klickar mos är det? Två? Ja, det blir fint, vet du. Alla vill följa med, rullar in, rullar in. Han och vi och han ser med och ser till rullar in. Det är nog GKs köttbullar där, vet du. Potatis och lingon och grejer, vet du. Det är härligt. Köttbullar? Ja, men. Det är kohud. Kohud? Kohud. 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 Det är massa klipp härifrån som har försvunnit, men det är några klipp som är kvar i alla fall. Men det var här någonstans som vi började packa upp alla ankor från limousinen till massa lådor. Först i världen med att fylla en limousin med gummianker. Så nu har vi åkt nästan 4 timmar till Ullared och har lämnat de här ankerna. Och nu ska vi hem igen. Det var det. Och här har vi Linus i bilen. Men vill jag att vi ska fylla limon med något annat, så kommentera vad ni vill att vi ska fylla det med. Och gilla det här klippet så jag vet att ni tycker om det här. Och om alla gillar, om alla som kollar på den här videon gillar den här videon, så kommer vi komma upp och rekommenderat. Och det är ju nice. Så försök, och till er som prenumererar, ni, och till er nya som prenumererar, kommentera att ni är nya prenumeranter, får jag se hur många nya det är från den här videon. Men tack så mycket för att ni har kollat på den här videon. Glöm inte att gilla och prenumerera. Vi hörs.